Välkomna till Vänsterns program i Öppna kanalen. Och idag så ska vi ha ett litet samtal med vår partiledare Lars Ohly. Lars Ohly, mycket välkommen hit till Växjö. Tack. Vi har dig här hela dagen och vi är så nöjda med att få rå om dig riktigt ordentligt. Och vi tänkte ställa lite frågor till dig om inför EU-valet naturligtvis. Och vi som gör det, det har vi här Emelie Nilsson, Ung Vänster. Ja, och Anna-Lisa Eneroth från distriktet. Ja, då sätter vi igång då. Ja. Och vi börjar med en ständig fråga som kommer till Vänsterpartiet, nämligen att Vänsterpartiet vill gå ur EU. Det är det enda partiet nu, förutom Sverigedemokraterna, som har det i sitt program. Kanske du kan kommentera det? Mm. Det är ju därför att vi tycker att EU utvecklas i fel riktning. Och ändå var vi kritiska från början till en centralmakt som ska bestämma allt mer, till en ekonomisk politik som är fastlagd i fördrag. Så är det ju inte i Sverige. Vi har en grundlag, men där står det ju inte vilken politik man ska föra, utan där står det hur val ska gå till och sånt där. Men inom EU, där tar man sig rätten att bestämma allt mer och lägga fast grunderna för nästan all politik i medlemsstaterna. Och med det nya fördraget som håller på att diskuteras nu, Lissabonfördraget, så fortsätter den här överföringen av makt på ytterligare 40 områden. Från nationalstaterna, från Sverige, till EUs institutioner. Och det är ju inte bara parlamentet, utan det är också EU-kommissionen som har enorm makt. Det är ministerrådet och det är domstolen. Och det här är fel riktning, och då har vi sagt att vi har inte ändrat uppfattning. Tvärtom så har vi blivit säkrare i vår uppfattning att EU är ett samarbete som bygger på fel grund. Vi behöver mer av samarbete men mindre av statsbildning i Europa. Tack. Och det leder onekligen in, eftersom du nämner domstolen, tanken på det här med fackliga rättigheter och Lavaldomen och Rüffertdomen och alltihopa. Alltså att domstolen har fått så stor makt över hur våra fackliga avtal fungerar. Mm. Det där är ett jätteproblem som hela arbetarrörelsen måste ta tag i. Och bakgrunden är ju den att vi hade ett företag, ett lettiskt företag i Vaxholm, som inte betalade sina anställda löner enligt kollektivavtal, utan långt, långt under. Det visade sig sen att de hade 5 000 i månaden och bodde i baracker och fick storköksmat. Och det här uppmärksammade Byggnads, och de krävde ju att företaget skulle följa kollektivavtal. Och när företaget vägrade, då satte man arbetsplatsen i blockad. Och det är så vi fungerar i Sverige. När vi tycker att någonting är ett utnyttjande av människor, en diskriminering av människor, då har fackföreningarna ytterst möjligheten att tillgripa konflikt för att hävda rättigheter. Och det här är helt enligt svensk lagstiftning, men när EUs domstol skulle tolka, då sa man nej, Byggnads hade inte rätt att sätta arbetsplatsen i blockad. Och det här är ett slag inte bara mot Byggnads utan mot hela den svenska fackföreningsrörelsen. Därför att det kan leda till att utländska företag utnyttjar sina anställda på svensk arbetsmarknad. Och vinner upphandlingar därför att de naturligtvis blir billigare när de slipper betala kollektivavtalsenliga löner. Och jag är väldigt besviken på Socialdemokraterna som hade chansen att tillsammans med oss förhindra att Lissabonfördraget antogs i Sveriges riksdag till dess att kollektivavtal var garanterade. Vi hade en handlingslinje, vi hade starkt stöd inom fackföreningsrörelsen, men i den avgörande omröstningen var det bara 8 socialdemokrater som röstade med oss. Nu är det historia. Nu kan vi inte vrida klockan tillbaka. Nu gäller det att framöver se till att använda alla metoder för att förstärka löntagarnas och fackens rättigheter. Därför att det här är en fråga som kan bli avgörande för vilken arbetsmarknad vi får i framtiden. Men hur ska man då göra om de... Ja, om det kommer upp nytt i EU-domstolen och vi fälls igen, hur ska man undvika för att detta händer? För det första så ska vi våga vara lite mer olydiga. Sverige är det land som är bäst i klassen på att följa nästan all EU-lagstiftning. Många andra länder tar längre tid på sig eller opponerar sig. Och jag tycker att det är dags att vi ifrågasätter centralmakten när den slår mot hjärtat i svensk arbetsmarknads- och arbetsmarknadstradition som det handlar om. Då tycker jag att vi har rätten att också ifrågasätta deras rätt att besluta. Men sen ska vi naturligtvis också hävda att kollektivavtalen är en så väsentlig del av hur svensk arbetsmarknad fungerar. Så att om EU lägger sig i konflikträtten, då raseras
det som vi har byggt upp, som i andra länder många gånger bygger på lagstiftning, men som vi har hanterat genom avtal. Vi tycker det är ett bättre system. Vi tycker att förhandlingsrätten och konflikträtten är mänskliga rättigheter som är viktiga i ett demokratiskt samhälle. Men EU ser det annorlunda, och då säger vi, lägger inte i hur Sverige organiserar, eller för den delen Danmark. Sverige, Norge och Danmark har relativt liknande tradition. Men det leder in mig på en tanke, för jag hörde igår i radion nämligen om Lissabonfördraget och de här fackliga rättigheterna. Att då påstod de att om ministerrådet är överens så kan de utan vidare ändra på det här, även om Lissabonfördraget har gått igenom. Är det verkligen så enkelt? Nej, jag ifrågasätter det. Jag menar att visserligen så har domstolen ett stort mått av utrymme för att tolka de fördrag som gäller. Och det har visat sig att de kan tolka olika. Det finns till och med domar som går nästan tvärs emot varandra. Men det handlar mer om att domstolen inte arbetar i ett vakuum. De arbetar i ett politiskt sammanhang. Och de läser ju naturligtvis av stämningar. Och de här domarna som ifrågasätter fackliga rättigheter och konflikträtt, de har kommit i en nyliberal ekonomisk politik, i en nyliberal politisk era, där utrymmet för att ifrågasätta fackliga rättigheter har varit stort. Och då menar jag att vår främsta makt, den är inte lagstiftningsmakten, utan vår främsta makt är opinionsbildarmakten i EU. Att se till att fackföreningar, partier, alla som vill hävda kollektivavtalen faktiskt gör det. För då blir utrymmet för de som vill försämra mycket mindre. Sen tror jag också att vi måste driva krav på att den här domstolen ska fråntas en del av sin makt, att fördraget inte ska detaljreglera arbetsmarknadspolitik på nationell nivå, att fri rörlighet inte ska vara viktigare än fackliga rättigheter, miljö och folkhälsa. Mm. Är det på grund av detta som vi vill fortfarande anse att man ska rösta i EU-valet och inte bara bojkotta det? För det finns ju många som säger det, eftersom vi vill gå ur EU så borde man ju inte rösta. Mm. Det finns en liten beröringsskräck från många EU-motståndare. Jag vill inte vara med, alltså tar jag inte del. Mm. Och jag förstår det där. Och jag förstår också de som säger att det är långt bort till de som beslutar. Och det legitimerar ett parlament som vi inte vill ha. Och det finns också de som säger att om man röstar så kommer EU-anhängarna att bli glada, därför att då kommer de att visa att det finns en större tilltro till EU-systemet än vad det egentligen gör. Allt det där kan jag förstå, men slutsatsen kan jag inte dela, därför att ingen bryr sig om den protest som handlar om att man ligger på soffan och stannar hemma. Ingen ändrar uppfattning om hur EU ska styras på grund av att någon stannar hemma. Den protesten ljuder ohörd i hela EU-systemet. Det finns ingen som blir rädd för de som stannar hemma. Det finns ingen som tar intryck av dem. Och man kan dessutom tolka dem på olika sätt, för de har inte gett uttryck för någon uppfattning. En del EU-anhängare kan till och med säga att folk stannar hemma för de är nöjda. Och ingen vet vad som är sant. För det finns ingen av tolkningsföreträde. Så är man motståndare till EU, då ska man visa det. Och bästa sättet att visa det är att välja in vänsterpartister och EU-kritiker i EU-parlamentet. Därför att då protesterar man både mot maktöverföringen till EU, men också en utveckling som innebär att EU tar allt fler frågor som sina på nationalstaternas bekostnad. Mm. När vi var i Ljungby fredags tillsammans med Hanna Löfqvist och delade ut material, då var det ju en hel del som sa nej, vi ska inte rösta. Mm. Men det var också de som sa vi ska rösta på Piratpartiet. Och de har ju seglat upp nu. Då hade inte du några frågor om det här? Jo, det här med Farah och IPA, det är ju väldigt integritetskränkande i att statliga och företag får makt att se ens internetvanor och kontrollera sådant. Hur ska man göra egentligen för att undvika att de tar över internet? Mm. Ja, det räcker nog inte med att rösta i parlamentet, men det kan vara ett sätt att visa att man protesterar. Mm. Vi i Vänsterpartiet har ju varit väldigt starka motståndare till båda de här lagstiftningarna. De är helt olika sinsemellan. Mm. FRA-lagstiftningen handlar om att en myndighet får rätten att kontrollera e-post och sms, trots att människor inte behöver vara anklagade för någonting eller har gjort någonting fuffens. Och det ger en enorm makt för en myndighet som får överskottsinformation som kan användas i fel syften. Mm. Och vi vänsterpartister är starkt motståndare till det också av det skälet att vi vet hur det går till i ett samhälle där man åsiktsregistrerar och övervakar. Mm. För det är vänstermänniskor som har satt i interneringsläger under andra världskriget. Det är vänstermänniskor som har haft yrkesförbud under kalla kriget. Så att, där är jag glad att kunna säga att Socialdemokraterna och Vänstern och Miljöpartiet är överens. FRA-lagstiftningen ska rivas upp om vi vinner valet 2010.
Den andra lagstiftningen som kallas IPRED, den är lite svårare. Den handlar om fildelning och nedladdning. Mm. Och där ser ju vi det, vi i Vänsterpartiet ser det som en stor möjlighet. Här är en kulturspridning på gång. Och för ett samhälle är det ju fantastiskt att fler läser böcker eller lyssnar på ljudböcker. Att fler lyssnar på musik, att fler ser filmer. I vilket samhälle som helst borde det ses som något positivt. Istället ses detta som ett hot, och då framförallt av de stora företag som idag tjänar pengar på att sälja dessa ljudböcker och filmer och musik. Och då har de till och med fått igenom en lagstiftning som faktiskt har sitt ursprung i EU. Ett EU-direktiv om att fildelning och nedladdning ska vara förbjuden, och för att förhindra det så ska stora företag kunna gå in i en enskild dator och kontrollera vad som har laddats ner och kunna också ställa datorinnehavaren till svars. Och det här är ju polisens uppgift. Och nu överlåter svenska samhället med öppna ögon det till stora företag. Och det har socialdemokrater och borgerliga partier varit överens om. Och det är naturligtvis ett jätteproblem. Jag tycker det är bra att Piratpartiet finns och protesterar. Och de kan säkert samla en opinion, framförallt bland borgerliga och kanske en del socialdemokrater, som inser att det här är fel väg att gå. Men vi har en väldigt genomtänkt politik, så jag hoppas verkligen att inte någon som står till vänster svävar i tvivel om att man ska rösta på Vänsterpartiet. Också av det skälet att vi så småningom också ska se till att upphovsrättsinnehavarna får betalt. Mm. För det är en del av vår politik. Vi tycker verkligen att kulturarbetare ska ha betalt. Vi tycker att artister och sångare och låtskrivare och filmmakare och författare ska ha betalt för sitt arbete. Men börja inte med att förbjuda och jaga, utan börja med att säga ja. Kulturspridning är bra. Jag brukar dra parallellen till bibliotek. Vem som helst kan gå in på ett bibliotek, gratis låna en bok. Författaren har ingen kontroll. Författaren får inte förbjuda ett bibliotek att köpa in hans eller hennes bok. Vem som helst kan läsa den, och det är gratis. Ändå får författaren betalt. Vi har byggt upp ett fondsystem som innebär att utlåningar ger en viss summa. Varför inte ha digitala bibliotek? Där det är gratis att låna, gratis att dela med sig, gratis att sprida vidare. Men där de som är populärast och laddas ner oftast också får betalt. Jag tycker att det är så vi ska lösa det. Inte genom att jaga människor som bara använder sin möjlighet att faktiskt ta del av en kultur som finns. Och egentligen är det väl så att det är inte upphovsrätt, alltså de upphovsmakarna som förlorar mest på det, utan det är företag som säljer det. Den nya tekniken har gjort att det är lite mer onödigt idag att ha stora företag som distribuerar film eller musik eller ljudböcker. Det finns en direkt kommunikation mellan författare, artist och konsument. Och det är ju därför som de stora företagen är de som ryar mest. Tyvärr så finns det en del kulturarbetare som ser sig hotade av den nya tekniken. Och därför är det viktigt för oss att visa att vi står också på deras sida. Vi tycker att de ska ha betalt. Men vi tänker inte gå med på något förslag som jagar en hel generation människor för att de laddar ner filer som gör att de faktiskt får ett rikare liv. Mm. Tack. Ska vi gå ut till ett helt annat ämne, ja. Nämligen EUs stora budget. Och vi vet ju att den går mest till jordbrukspolitiken. Och där har ju Vänsterpartiet faktiskt sagt att ni tycker den ska nationaliseras, jordbrukspolitiken. Så som det var innan vi gick med i EU. Så får varje land bestämma om de vill subventionera sina bönder. Och där tycker visst Folkpartiet också det. Men jag antar att vi tycker inte precis likadant. Har du några kommentarer om detta, om budgeten överhuvudtaget och om jordbrukspolitiken? Jag ska säga det först, att jordbrukspolitiken är ett typexempel på hur EU förenar två olika synsätt. Man brukar ofta prata om frihandel och fri rörlighet som märkesord för den europeiska unionen. Man kan lika väl tala om protektionism, om handelshinder och tullar. Men då handlar det om att bygga upp sådana mot omvärlden. Så inåt ska den europeiska unionen vara ett under av fri företagsamhet och fri rörlighet. Men utåt så ska man konkurrera på andra villkor än de schyssta och rimliga. Och det gör ju att jordbrukspolitiken är full av subventioner. Man subventionerar djurhållning, man subventionerar spannmål, man subventionerar export. Och så slår man till och med ut bönder i tredje världen som inte kan konkurrera på samma villkor. Man producerar ett överskott som rimligtvis inte borde produceras, därför att det dumpar världsmarknadspriser. Men man fortsätter att sälja det tack vare att EU håller denna enorma marknad under armarna. Innan vi gick med i EU så hade vi nästan avreglerat hela jordbrukspolitiken. Den fick bära sina egna kostnader. Det var alltså en marknadsekonomisering. Och det är naturligtvis det som Folkpartiet har fasta på.
Men de har ju varit störst anhängare av en union som just förenar detta frihandelselement internt med en stark tull- och muruppbyggnad utåt. Så jag tycker att det är lite hyckleri av dem när de plötsligt lyfter jordbrukspolitiken. Men vi tycker att det är inte bara jordbrukspolitiken utan huvuddelen av EUs budget ska återföras till medlemsländerna. Det är nämligen så att den här ständiga ökningen av budgeten, den bygger ju på kunskapen att ju mer pengar de får att ta hand om, desto mäktigare blir de. Då får de pengar att bygga upp egna snabbinsatsstyrkor som kan användas militärt i andra länder. Då får man öka administrationen ytterligare. Man kan se till att de som jobbar i EU får orimliga villkor. Man kan fördela regionalstöd som i stor utsträckning går till sånt som vi inte kan kontrollera. EUs egen revisionsbyrå som heter OLAF, den har kommit fram till att det finns ungefär 25 miljoner euro varje år som bara försvinner. Som man inte har någon som helst kontroll på. Och det finns ytterligare ett antal miljarder euro som är bristfällig kontroll över. Och det här är ju ett bevis på att vi skulle kunna sköta den här regionalpolitiken mycket bättre ifall vi gjorde den mycket smalare på EU-nivå och istället återför pengarna nationellt. Så vi tror att 75% av EUs budget kan återföras nationellt. Och de 25% som är kvar, de ska gå till framförallt regionalpolitiska satsningar i fattiga delar av Europa. En sorts solidaritetsöverföring. Men i och med att länderna också får mer pengar nationellt så får man ju också chansen att satsa mer på sin egen regionalpolitik och på sina egna välfärdsområden. Det låter bra. En del av budgeten går ju också till löner och byråkratin och inte minst till EU-parlamentariker. Mm. Och där har ju Eva Britt Svensson utmärkt sig genom att tycka att det är absolut felaktigt att man ska höja EU-parlamentarikernas löner. Kan du kommentera det? Ja. Det är orimligt bra villkor både för EU-parlamentariker och för tjänstemän i EU. Jag kan nämna att Margot Wallström som har suttit som kommissionär ett antal år, hon har nu tjänat 25 miljoner hittills. Och när hon går i pension nu som hon gör vid 52 års ålder den 1 november, då har hon att se fram emot 22 miljoner fram till dess att hon blir folkpensionär. Det här är ju helt orimligt. Vi kan ju inte vara med i en union som ser ut så. Det borde ju vara skäl nog för att motarbeta den typen av sammanslutningar. När det gäller EU-parlamentarikerna så har man beslutat att höja deras löner och i princip behålla eller till och med förbättra många av deras förmåner. Och det gör att vi har räknat ut, och den uträkningen finns på Vänsterpartiets hemsida, att varje parlamentariker kommer att ha att förfoga över 145 000 i månaden efter skatt. Det är ju astronomiska siffror. Det är ju långt över vad någon minister eller statsminister tjänar i Sverige. Men EU-parlamentariker anses tydligen så viktiga så att de ska ha så otroligt goda villkor. Det här var vi emot redan när det började diskuteras för ett antal år sedan. Jag satt själv i EU-nämnden då och försökte driva på den dåvarande socialdemokratiska regeringen att säga ett benhårt nej. Men de fick stöd av de borgerliga för att vara öppna för diskussion, som de sa. Och det där pågick ett tag till dess att man hade kommit fram till en kompromiss som var helt orimlig. I det att den höjde EU-parlamentarikernas löner och godkände mängder av förmåner och villkor i övrigt. Vår parlamentariker, och inte bara Eva-Britt Svensson utan alla som står på vår lista, har sagt att det här är orimligt. Men Eva-Britt har också visat med sitt exempel att hon redan idag tycker att det är orimligt bra villkor för EU-parlamentariker. Så hon har ju skänkt bort en halv miljon om året, lite drygt, till kvinnojourer, till solidaritetsorganisationer, till EU-kritiskt arbete och till annat. Just för att inte bli en del av en elit som håller på att skapa sig egna fantastiska villkor samtidigt som de tappar kontakten med människor som lever i den vardag som de flesta delar. Så jag är stolt över Eva-Britt och jag är stolt över att Vänsterpartiets parlamentariker har sagt samma löfte allihopa. Vi ska inte bli en del av en elit vi inte vill tillhöra. Ja, men en annan fråga som är ganska stark inom EU och EU-valet nu, det är ju miljöarbetet. Det är många som anser att man behöver EU bara för att kunna ha ett fungerande miljöarbete, men vad anser du om det? De har ju rätt i det att vi behöver ett internationellt arbete för att bekämpa miljöproblemen. Tyvärr är EU en organisation som både ibland går i fel riktning och allt för ofta tar för små steg i rätt riktning. Så EU skulle kunna spela en mycket mer positiv roll än vad man gör. Men det finns två hinder för det. Det ena, det handlar om miljöfrågor allmänt. Där är miljöfrågor inom EU inte prioriterade, alltså överställda, andra viktiga frågor. Som till exempel inre marknaden som ska utmärkas av fri rörlighet av varor, kapital, tjänster och arbetskraft. EU-domstolen som också har stort inflytande här, hur man ska tolka olika lagstiftningar.
De har haft 19 fall de senaste 6 åren. Och då har miljön stått i konflikt med fri rörlighet. Och i 19 fall har domstolen dömt till miljöns nackdel. Och det säger någonting om var miljöfrågorna hamnar på dagordningen inom EU. Det andra skälet är att EU själv, precis som vår statsminister och regering, anser att ska vi bekämpa klimatet så ska vi göra det på andra håll än i Sverige i stor utsträckning. Och det här är ett galet synsätt, därför att det leder till att de målsättningar vi har tagit, att minska utsläppsnivåerna med 40% jämfört med 1990 fram till 2050, de kommer inte att göras i Sverige eller i andra EU-länder i största utsträckning. Utan de utsläppen kommer att minskas i Kina, Indien och Östeuropa. Och så ska vi kunna stå och hävda att vi har gjort vårt. Det här är helt orimligt. Och framförallt av det skälet att jag menar att den rika världen måste gå före. Om Kina och Indien och andra länder i världen ska kunna ställa om, så måste de också kunna se att det går att förena tillväxt, välfärd och ny teknik med ett hållbart samhälle. Och vi har goda möjligheter att göra det. Vi kan ställa om energisektorn så att vi har mer hållbara lösningar än kolet, oljan och kärnkraften och de gamla lösningarna. Vi kan ställa om transportsektorn så att vi för över transporter från väg till järnväg och belastar miljön mindre med mindre miljöbelastande bränsle. Vi kan gå före och visa att det inte bara är möjligt och nödvändigt, utan det faktiskt är också en lönsam strategi. Därför att det ger fler jobb. Det ger forskning och utveckling och det ger en produktion som pekar mot framtiden. Men då måste vi nog klara av våra egna målsättningar själva. Och därutöver självklart stödja miljöomställningen i Kina, i Indien och överallt där det behövs. Men vi ska visa att vi gör vårt eget åtagande och tar vårt eget ansvar först. Och här finns det en skarp konflikt mellan höger och vänster och mellan oss som anser att EU ska gå före och de som anser att EU ska gå före med att stödja andra länder men inte göra sitt arbete själva. Och här skulle jag vilja ställa en följdfråga, för att det förekommer ju en enorm propaganda för kärnkraften nu. Den är så ren. Men vi är ju några som har följt kärnkraften, alltså från uranbrytning och fram till atomkärnbomberna. Och då skulle jag vilja höra, vad säger egentligen Vänsterpartiet och du om det här? Ska man producera kärnkraft så ska man för det första veta att det är en ändlig resurs. Vi pratar ju om förnybara energikällor, dit hör ju vindkraften, solenergin, biobränsleproduktionen, vågkraften. Men kärnkraft, precis som kol och olja, är en ändlig resurs som tas ur jorden och som skapar enorma sår i jordskorpan när det görs. Det finns många forskare som menar att uranbrytning är bland det mest miljöfarliga man kan ägna sig åt. Och då kan man ju inte säga, ja vi ska ha kärnkraft men vi ska inte bryta vårt eget uran. För då menar man ju att då ska de här stora såren i jordskorpan, de ska orsaka problem någon annanstans. Till exempel i Kanada där mycket av uranet som används i svenska kärnkraftsreaktorer nu kommer ifrån. Alltså så är följden av svensk kärnkraft är att vi också ska bryta uran. Och då ska man veta att det är väldigt, väldigt miljöfarligt. Dessutom så är kärnkraften en farlig energikälla. Och det har vi sett vid några tillfällen, att om någonting går snett så blir effekterna katastrofala. Det är fortfarande så att cesiumhalten i svamp i Gästrikland är förhöjd sedan 25 år tillbaka på grund av Tjernobylkatastrofen utanför Kiev. Det är alltså inte någon ren energikälla, utan händer det något, ja då påverkar det människor i många generationer. För det tredje så skapas ett radioaktivt avfall som det fortfarande inte finns någon rimlig slutförvaring av. Och då talar vi tusentals år. Och att säga att en modern energikälla ska producera ett avfall som kräver slutförvaring i tusentals år som ännu inte är hanterat, det är oansvarigt av vilken politiker som helst. Så jag säger bort med kärnkraften. Det är en gammaldags och icke förnybar energikälla. Den ska hamna på samma historiens soptipp som kolet och oljan. Och så ska vi istället satsa på det förnybara. Men hur kan det komma sig att regeringen då inte anser samma sak? Det är ju väldigt logiskt och väldigt självklart, för vi lever alla på jorden och det är det viktigaste vi har. Men hur kan det då komma sig att regeringen inte får någonting utav det här, utan om vi har mer kärnkraft och vill att EU ska hjälpa andra länder och sådana grejer? Skälen är ju naturligtvis att det finns starka ekonomiska intressen som står bakom kärnkraftssatsningar och som ser lönsamhet i att producera energi på det sättet. Och dessa ekonomiska intressen har naturligtvis ett stort öra hos regeringen i dagsläget, det märker man. Sen tror jag också att klimatdebatten har gjort det möjligt att försöka att lura i folk att kärnkraften är en ren och förnybar energikälla.
Därför att klimatdebatten har gjort att miljöfrågorna har hamnat högt och vi är många som är angelägna om att bekämpa utsläppen. Och det är sant att kärnkraften i väldigt liten utsträckning bidrar till koldioxidutsläpp eller växthusgaser. Men som jag visade så har den ju mängder av andra problem som är minst lika allvarliga. Och det är där som jag menar att vår viktigaste uppgift kommer in. De är ju egentligen inte hoppfulla om framtiden när de säger att vi ska lita till en gammaldags och smutsig energikälla som kärnkraften. Hoppfullheten i framtiden finns i att producera mer vindenergi. Jag ska gå så långt så att jag säger att det är synd om de kommuner som inte kommer att få ta del av de stora vindkraftparker som nu kommer att byggas ut. För det kommer att ge både arbetstillfällen och billig energi. Mer solenergi för uppvärmning. Mer biobränsleproduktion där vi har både åkermark och skogsmark som inte används fullt ut idag. Och vågkraft som ännu inte är utbyggd men som jag tror för framtiden kommer att innebära ett enormt tillskott av svensk energiproduktion. Och så har vi den vattenkraft vi har som ju ligger som en bas för den svenska energiproduktionen. Jag tycker att vi har väldigt goda förutsättningar för att slippa kärnkraften. På tal om kärnkraften så kommer man ju onekligen in på atombomber och liknande. Och då kommer man in på EUs militarisering. Nu är det väl så att EU-parlamentet har inte så mycket att säga till om när det gäller utrikes- och försvars- och säkerhetspolitiken. Men jag tycker att det finns stora viktiga skillnader i partiernas syn på den här försvarspolitiken. Och om man ser i Lissabonfördraget så har ju fredsrörelsen varit mycket bekymrad. Och internationella kvinnoförbundet för fred och frihet gjorde ju en rundfrågning bland partierna. Och sammanställde de svaren och kom ju fram till att Vänsterpartiet var det som fick flest duvor. Mm. 10 av 10 möjliga. Mm. Medan många andra ville ha en mer aggressiv utrikespolitik. Kan du kommentera på det för något? Och vad kan en EU-parlamentariker göra i den frågan? Har de något att säga till dem? Spåren förskräcker ju av den utveckling vi sett de senaste åren. Och det finns två tendenser inom EU som jag är lika stark motståndare till, men som inbördes är lite olika. Det ena kan man kalla NATO-spåret. Det är de som vill att EU ska inte militarisera sig självt utan kollektivt ansluta sig till NATO och vara en del av militärpakten NATO. Folkpartiet i Sverige är väl de som ligger närmast den linjen här hemma. Och så finns det de som menar att EU tvärtom ska bygga upp egna militära muskler. Egna militära insatsstyrkor som visserligen ska kunna samarbeta med NATO, det är nödvändigt, men som ska stå på egna ben och som ska innebära att EU tar sig rätten att vara en supermakt också militärt. De här trupperna ska kunna sättas in utan FN-mandat, utan att det finns en resolution i säkerhetsrådet eller en folkrättslig grund för att de ska sättas in. Och bägge de här synsätten menar jag är felaktiga. Och tack och lov så vågar jag påstå att jag har starkt folkligt stöd för mitt resonemang här. Det finns opinionsmätningar 40 år tillbaka i tiden som visar att svenskarnas syn på alliansfrihet är nästan densamma. Den är obruten. Vi vill inte vara med i en militär allians. Vi vill inte vara med i ett EU som militariseras. Vi vill istället ha ett eget försvar som används också internationellt när det finns grund. Alltså folkrättsligt mandat och vi tycker att det är en bra insats. Det har funnits sådana genom historien. Kongo är ett sådant exempel. Cypern är ett annat exempel. Balkan var också ett sådant exempel. I vissa delar har vi använt det här helt felaktigt. Och just nu har vi en mission i Afghanistan som nästan fullt ut samorganiseras med USAs krigföring. Och där menar jag att vi har långt överträtt Sveriges historiska ambitioner att vara en fredsskapande part utan istället blivit en stridförande part. EU kommer att med Lissabonfördraget få ta ännu fler kliv mot en gemensam utrikes- och säkerhetspolitik och till och med inrätta en tjänst som en sorts utrikesminister som ska föra en talan för hela EU. Och det här är naturligtvis avskräckande för oss som hävdar alliansfriheten och som menar att vi tvärtom ska vi ska nedrusta internationellt och vi ska definitivt inte vara med i en union som militariseras på det sätt som sker. En enskild parlamentariker har, som du sa, inte så mycket makt. Det finns inte så mycket beslutsbefogenheter på parlamentsnivå. Men EU-parlamentarikerna har ju förutom sin direkta lagstiftande makt också en enorm möjlighet att både resa runt och sätta sig in i olika förhållanden och driva opinion. Och där menar jag att där finns det ett stort utrymme också för oss
som anser att EU ska gå i bräschen för nedrustning och själv avskaffa alla sina egna militära resurser. Tack. Vi sitter här nu i en studio som ligger i det område i Växjö där det bor flest utländska medborgare, eller en del har blivit svenska. Många av dem har kommit hit som flyktingar, ända sedan de kom från Chile på 70-talet. Och det leder ju tankarna just när man sitter här till asyl- och flyktingpolitiken. Mm. Och där har ju partierna väldigt olika synpunkter på hur den ska bedrivas. Och Vänsterpartiet har ju sin syn på det hela. Det kanske du kan utveckla. Det handlar om två nivåer för asyl- och flyktingfrågorna. Dels den nationella och dels EUs nivå. Och där måste jag tyvärr säga att den här regeringen inte på något sätt har inneburit en förbättring jämfört med den socialdemokratiska regering som vi var starkt kritiska till innan valet 2006. Det är nämligen så att vi har haft en samklang mellan moderater och socialdemokrater som har gjort att vi har haft en hårdare och mer restriktiv asyl- och flyktingpolitik de senaste åren än vi hade tidigare. Och tyvärr så är den här regeringen ett exempel på att man har förstärkt det än mer. Men där är jag glad över att vi, Socialdemokraterna och Miljöpartiet, nu börjar bli lite mer överens. Socialdemokraterna flyttar framförallt på sig. Och vi hade senaste gången i riksdagen 12 gemensamma reservationer som ifrågasatte regeringens hårda, restriktiva asylpolitik. Men sen är ju EU-nivån ett problem, därför att där har man bland annat en princip som heter första asylland. Det innebär att om en flykting söker sig till ett EU-land och sen söker sig vidare, så ska den personen direkt utvisas till det första land hon eller han landade i. Och det leder till att många av de länder där man har flest flyktingar har i princip stängt sina gränser idag. Och den flykting som trots allt kommer in där har därmed ett utvisningsbeslut nästan på posten. Det finns ingen individuell asylprövning. Det här har ju gjort att människor far väldigt illa. Och det har ju gjort att vi har fått flyktingsmuggling, vi har fått kriminella ligor som tjänar pengar på flyktingars desperation på ett sätt som vi inte skulle ha sett annars. Och vi vill ju bryta den här fästning Europa som håller på att byggas, där man till och med diskuterar att åka ut med kanonbåtar och möta flyktingbåtar på Medelhavet. Där man talar om att möta flyktingar som söker asyl med vapen. Det är ett synsätt på människor som är helt orimligt. Och det rimmar väldigt illa med alla högtidstal om mänskliga rättigheter och alla människors lika värde som vi ofta hör från EUs företrädare. Men som ju i praktiken visar sig vara väldigt lite värda. Ja, tack så mycket får vi väl säga. Ja, vi måste nog sluta. Jag tror vi är tid ute nu. Tack ska du ha för att du kom hit. Tack själva. Tack till lyssnarna och tittarna.